Studentens vy är en funktion som gör att du kan se hur kursen ser ut för dina studenter. Med den inbyggda teststudenten kan du se hur innehåll visas och också testa inlämningar och quiz för att se till att allt fungerar som du hade tänkt dig. Observera dock att teststudenten inte kan ingå i någon grupp. Under kursens inställningar och Validera länkar i innehållet hittar du funktionen som hjälper dig att se om det finns länkar som inte fungerar. Det kan ta tid att validera allt innehåll i en kurs, men när det väl är klart kan du sedan klicka på ett objekt i listan för att åtgärda felet. I detta fall en felaktig länk på en sida